Hej och välkomna tillbaka till Mix. Idag är det en helt ny video och idag så helt enkelt ska vi ragga på certifierings. Och idag har vi med oss Jakob. Tja! Och vi helt enkelt så kör vi på och säger, men jag fattar inte på för att jag tänker så det att det är bara häftiga grejer och så det är saker och ting som händer, men ja, men det är ju liksom bara, jag tycker att det är häftigt med de videorna, ja. Ja, nu har det helt enkelt häftigt, men jag förstår inte, så jag ska försöka förstå på det, men vi kör in i videon och bara och börjar på. Japp. Yep. Och så kör vi. Och let's go. Okej. Grafiken var jättedålig. Den här på 1000. Automatiskt. Japp. Yep. Okej. Honey. Oh, I'm so honey. Oh, yeah. Okay, yo, I had to be cross, maybe. Man är crossa. Alltid. Man skulle vilja ha en till det så att man skulle som kunna kasta i en massa ting. What the fuck? Okej. Det är pretty smart. Alltså, ja, det är faktiskt ganska häftigt. Det är som... Jag vet inte. Det är coolt. Oh god damn, that's trippy. Det är trippy. Jag var bara yra. Ja, men det är ju trippy. Det är ju jättesom cool. Det är som det är synvill. Åh, det gör godis. Alltså som typ... Lakrits. Ja, jag vet inte, kanske nåt. Jag tror det är lakrits. Ja. Eller så är det... Alltså, nej, men det gör som alltså, vanlig karamellsmet. Jag bara är lite ljus och typ. Ja, men det är en av för oss. Eller inte jag, för jag har... Meanwhile in Finland. Nej, fin, ja. Det är kind of true, meanwhile in Finland. Ja, men jag vet nog förstavis, men här kommer en annan, så det är mycket is på en annan på rutorna brukar jag ju komma. Ja, det är lite häftigt som bara poff. Ja. Nja, vet inte. Ja, jag vet inte. Nej, men vadå, jag har snabb jobb, ja. Jag går fort. Ja, men... Svart tänkt, men ja. Men att... Not satisfied, men... Det... Okej. Okay. Jag var bara förvirrad, jag vet inte vad. Aha, okej. Okay. Här två spikar säkert där under och så. Jag var bara mindblow. Ah, oh, de lägger. Oh, men jag fattar ingenting. Ja, men vad är det typ 3D-dimensionellt var det ju? Ja, det var säkert det, ja. Är inte så? Ja, men jag... Jo, för de lägger på alltså. Ja, ja, okej. Okay, ja, ja. Ja. Det var tredimensionellt. Nej, eller jag får, alltså jag får färg. Jag får som all färger. All. Okej. Okay. Ja, yes, ja. Det här var videon och så ska vi säga så det är att om ni vill att vi ska som reagera på någonting så kan ni kommentera vad vi ska kunna lägga på till nästa video, till en reaktionsvideo eller någonting. Så är det bara att kommentera och så ska vi kunna reagera på det som ni kommenterar i kommentarsfältet. Om ni kommenterar så ska vara jättesnällt, så ska jag kunna kolla vad jag ska kunna kommentera, jag och Jakob, till nästa. Och här var videon och så säger vi bara ciao!